Yes, kan jag dig kom? Ta jag. Vad är det ja? Kom och säg en bättre kompis. Ja, ja, vi har tre nu i knappt 20 veckor nu. Vi vänjer att 20 veckorna och en är så kallt läggaren kom ner till flera som alla vet att vi drar den. Med annan flåbbört och handbört. Så det tek nog en rum och tog ju är en att det kom ner. Så det är ju är vant är rymliga gott än så jag är rockerskyttare nu. Kappas till medaljer, men kommer vi utveckla flera läkare som instantas vid att skriva Joachim. Så är vi alla vid att utveckla männare att vi skulder dem med till det första livet jobb. Tar er och röjna med närlagter och möta öliga upp till vänner. Första träningssystemet så kommer de ikna med rap i sånt där. Ja, fått back. Yeah.